Den vackraste visan om kärleken kom aldrig på bränt. Den blev kvar i en dröm på Montmartre hos en fattig Paris student. Den skulle ha lyst över länderna och tvingat en vår på knä, och en värld skulle tryckt till sitt hjärta en ny musik. Han skulle ha vandrat vid kajerna med en blek liten blåögd Lucille och diktat violer och kyssar. Nu en natt i april. Den vackraste visan om kärleken kom aldrig på pränt. Den begrovs i en massgrav i Flandern med en fattig Paris student.